allihop. Froste, jag... Åh, doktorn, ta ner mig. Jag är rädd för höjden. Jag vet. Jag kan inte nå dig. Akta tjejen. Jag är räddningsronja. Om någon behöver räddas så är det jag som är koptern som gör det. Bra. Åh, vänta. Det är en sak jag måste säga. Uppfattat, doktorn. Men det får vänta. Räddningsronja, redo för utryckning. Ja, kan inte flyga. Det var ju det jag skulle säga. Dina propellrar funkar inte. Hur ska jag då kunna jobba? Att rädda folk är det bästa jag vet ju. Jag förstår det. Det bästa jag vet är att laga saker. Då förstår du vad jag menar. Jag har aldrig lämnat en leksak. Aldrig. Jag har heller aldrig lämnat en leksak. Och det gör jag inte nu heller. Jag vill vara en räddningstjej. Vi hjälps åt med varenda grej. Allt känns mycket bättre när du är okej. Så hjälp mig Ronja och jag räddar dig. Ronja. Jag vill vara en räddningstjej. Jag vill så gärna laga dig. Och alla vi hjälper gärna till. Vi finns här om du bara vill. Oh yeah. Vi finns här om du bara vill. Prenumerera för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.